Vi sätter färg på Liseberg. Alltså det gör vi faktiskt inte, för vet ni var jag är någonstans? Jag är i Ängeltofta utanför Gävle. Alltså jag ska på en andra dejt med soldoktorn. Ah, Micke, Micke, hej Micke, du är helt okej, hej Micke. Ja, och vi kan inte vara i Stockholm, vi kan inte vara i Göteborg. Så nu har jag hittat en plats där vi kan vara helt alena. Så att häng med nu så ska jag visa hur det här är någonting, vilket fint ställe det är. Alltså kom, kom igen. Så där, va? Och sen så ligger jag här. Så hälsar jag liksom honom välkommen som en sån här grekisk gudinna så här liksom. Bara så här lite fint så här liksom. Och så, alltså jag sitter här liksom och funderar på nästa veckas allsånger sådär. Alltså jag tänker lite kanske något tema sådär. Jag tänker sol, vind och vatten. Eller den här. Doktor Nya FST en vana. Alltså såhär, Micke, Micke, hej Micke, du är helt okej, hej Micke, för vi ska oa hela natten, oa hela dagen. Det är underbart alltså, eller det, kärlek på lasarett, sommar, sommar och sol. Det kommer bli, alltså vilken kväll det kommer bli på Liseberg alltså. Hörrni, alltså jag har sett någonting, häng med alltså. Alltså titta här i det här lusthuset. Alltså det här kan hända liksom vad som helst. Alltså kom, alltså jag måste titta. Alltså tänk här. Liksom när Micke han trycker upp mig där. Och här ligger världens bästa servitris. Herregud. Och sen upp här. Gud vad vackert. Och sen bara så, och så på det här bordet här alltså. Så kan man bara. Fyra knulla och en kort Carola. Alltså det är så fräckt. Alltså det finns liksom inget bättre än en kopp kaffe och en snus alltså. Alltså jag säger så här, Micke, när du kommer hit, vi kommer ha en underbar kväll. Vi kommer bo ensamma. Jag har fixat lite så här, lite skaldjur och sånt där som vi båda gillar. Och sen så kan du göra en läkarundersökning på mig. Det kan jag säga att du kommer att få göra. Det kan jag verkligen säga att du kommer att få göra. Det kommer du verkligen få säga att du kommer att göra. Det kommer du verkligen kunna göra. Du måste säga att du kommer att kunna få göra. Så att Micke, vi ses.